Hej, där är ett meddelande från Migrationsverket. Vi kontaktar dig eftersom vi behöver komplettera din ansökan om uppehållstillstånd. Du har fått ett brev där det står vilka dokument som saknas. Vi behöver en kopia av ditt pass, ett intyg från din skola och information om din nuvarande adress. Dokumenten ska lämnas in senast fredagen den 18 oktober. Du kan skicka den via vår e-tjänst eller lämna den på servicekontoret. Om du inte kan lämna in dokumenten i tid måste du kontakta oss så snart som möjligt och förklara varför. Kom ihåg att skriva ditt ärendenummer på alla dokument. Tack och ha en fortsatt bra dag. Hej, jag har fått en kallelse till ett samtal hos Migrationsverket. Men jag är osäker på vad jag ska ta med mig. Okej. Har du kallelsen framför dig? Ja, det står att samtalet är på måndag klockan 10.00. Då ska du komma ungefär 15 minuter tidigare så att du hinner anmäla dig i receptionen. Behöver jag ta med pass? Ja, ta med pass eller annan legitimation. Ta också med kallelsen och alla dokument som kan vara viktiga för ditt ärende. Jag har några papper från skolan och ett anställningsavtal. Ska jag ta med dem? Ja, det är bra. Om dokumenten visar din situation i Sverige kan de vara viktiga. Kommer det att finnas tolk? Om du har begärt tolk i förväg ska det finnas en tolk. Om du inte har gjort det bör du ringa och fråga direkt. Okej. Vad händer om jag blir sjuk och inte kan komma? Då måste du kontakta Migrationsverket före mötet. Annars kan det påverka ditt ärende. Tack, nu förstår jag bättre. Här kommer information från kommunen till personer som nyligen har fått uppehållstillstånd. Kommunen ordnar ett informationsmöte på biblioteket nästa onsdag klockan 17.30. På mötet får deltagarna information om bostad, skola, arbete och kontakt med myndigheter. En studie- och yrkesvägledare kommer också att berätta om olika vägar till studier och arbete i Sverige.
Mötet är gratis och du behöver inte anmäla dig i förväg. Det kommer att finnas personal som talar svenska, engelska och arabiska. Om du behöver hjälp med att hitta till biblioteket kan du kontakta kommunens medborgarkontor. Ta gärna med legitimation och de brev du har fått från myndigheter om du vill ställa frågor om dem. Mötet slutar ungefär klockan 19:00. Hej, jag har fått uppehållstillstånd och vill veta vad jag ska göra nu. Jag vill gärna börja arbeta, men jag vet inte vilken väg som passar mig bäst. Okej. Har du haft kontakt med Arbetsförmedlingen? Ja, jag var där förra veckan. De sa att jag kan få hjälp med en etableringsplan, men jag behöver också prata med någon om studier. Då är det bra att boka tid med en studie- och yrkesvägledare. Hen kan hjälpa dig att se vilka alternativ som finns. Vilka alternativ kan det vara? Det kan till exempel vara SFI, praktik eller en yrkesutbildning. Det beror på vad du har gjort tidigare och vad du vill arbeta med i framtiden. Jag arbetade inom restaurang i mitt hemland. Men jag har inga papper som visar det. Det kan ändå vara viktigt att berätta om din erfarenhet. Tidigare arbete kan hjälpa när man väljer praktik eller utbildning. Måste jag läsa SFI först innan jag kan praktisera? Inte alltid. Ibland kan man kombinera SFI med praktik. Det kan vara ett bra sätt att lära sig svenska och samtidigt få erfarenhet från en arbetsplats. Vad är nästa steg för mig? Nästa vecka ska du träffa en studie- och yrkesvägledare. Ta med legitimation, beslutet om uppehållstillstånd och alla dokument du har från tidigare studier eller arbete. Okej. Målet är alltså att hitta en väg mot arbete eller studier. Precis. Etableringen handlar om att du steg för steg ska komma närmare arbete. Studier och ett självständigt liv i Sverige.